Jag står här med Face från SK. Ni spelade just We Made Fox i Winnerbracket-finalen 16-7. Ja. Hur gick det till? Ja, vi började som T på Dust 2 som är en ganska T-dominerad map, vanligtvis i alla fall. Så vi började att tappa pistolrundan och en Echo. Men sen började vi plocka runder och alla spelade väldigt bra individuellt. Och det kändes väldigt skönt och vi fick upp kommunikationen direkt och alla spelade väldigt bra. Så det kändes skönt hela matchen igenom faktiskt. Ni är här med inhoppade Delpan. Modde sa i en intervju innan eventet att ni hade bara tränat upp tre packar inför. Ja. Och ändå går ni och vinner Winner Bracket-finalen efter lag som Navi och Mimit Fox. Hur kommer det sig? Jag vet inte. Vi spelar ganska random. Vi är en mix. Vi spelar som en mix. Och vi har ingen, jag tror att lite kanske är för att vi har liksom ingen press på oss. Det är ingen som tror att vi kommer vinna och men inhoppade mot sådana här bra lag då, så vi kanske spelar lite bättre på grund av att vi kan göra lite som vi vill, vilket resulterar bra just nu i alla fall. Hur mycket har ni kollat på till exempel Navi och Wimmy Fox, hur de spelar innan matcherna? Så vi har inte kollat på dem något sådär speciellt, utan det är vad man har haft för aning om hur de har spelat från tidigare matcher. Wimmy Fox har vi inte spelat på ett tag, så de hade vi liksom nästan ingen aning om hur de spelade, det var länge sedan, men Navi har man kanske lite bättre koll på, även fast de är ett bra lag liksom. Nu när ni är här i Kina, hur är träningsmöjligheterna? Prackar ni någonting mellan matcherna eller hur går det till? Vi har bara liksom varit på hotellet och varit runt omkring här. Så det har väl mest varit ta det lugnt, spela lite poker på hotellet och lite sådana där grejer. Mm-hmm. Finalen är på söndag, så ni kommer ha en vilodag imorgon där ni inte har några matcher. Vad kommer ni göra imorgon, vet du det? Imorgon, jag vet inte, vi har inte pratat om det. Det var ett förslag att vi skulle åka in till stan och kolla runt lite och kanske kolla de här loser bracket-matcherna så vi vet vilka vi möter. Men förutom det så är det inget planerat. Yes, de här loser bracket-matcherna, det är fyra lag kvar inklusive er. Det är We Made Fox, Frag Executors och Navi. Vilket lag tror du skulle passa SK bäst att möta i en final? Passa bäst tror jag skulle vara We Made Fox. Kanske efter resultatet idag då, eftersom vi spelade ganska bra mot dem och deras spelstil kanske passar oss bra som det ser ut just nu. Men det skulle faktiskt vara skönt att få en revansch mot FX också faktiskt. Det är ju winner bracket och loser bracket system. Yeah. Så att i finalen så kommer ni bara behöva vinna en karta medan motståndarlaget måste vinna två. Yes. Tror du det kan ha en negativ inverkan att man inte går in lika fullt ut för att man vet att man har en extra karta? Nej, det tror jag inte. Inte för oss i alla fall. Vi kommer köra fullt ut. Att få chansen att bara vinna en av två maps i final, det är guld värt. Och när vi kommer som en mix också, så då kommer vi kommer hålla taggningen uppe. Har du någon idé om varför det gick så dåligt för Fnatic det här eventet? Jag har ingen aning faktiskt. De spelar jävligt tajta matcher. Jag menar EG, det var ju typ många övertider och konflikt. Och jag menar, det är svårt att säga. De fick ju möta FX först, vilket de har spelat resten av lagen efter det, så de har ju spelat riktigt bra både här och VCG-turneringen innan, så jag menar, man kan förlora mot två bra lag, så kan det gå. Då får jag önska lycka till i finalen. Tack.